Adres. Ja, det blev mål där. Sen varierar man någonting från vänster också, kasten, men där kommer läget. Och mål där. Ja. Det är Henrik Larsson där, nummer 14 tror jag det var. Sixtensson igen, kommer en lite högre lyftning denna gång. Försvaret i Kalix kan rensa undan den. Får inte bort den där, lite misstag där. Tappar bollen där och Lidköping kan göra mål på det. Bit utanför Kalix straffområde. Ska vi se hur de kan förvalta det här. Kommer bli P-lyft där. Ja, det blir mål. De tappar igen den. På det långa lyftet där av vår kiken. Ska vi se, Lidköping där. Snabb boll in i mitten. Kommer avslut och den Oj, går i oj, mål. oj. Vilket klipp han fick på. Ja, fint skott där. Utkast på vänster kant till Krapenko, och kommer en lyftning där och in i straffområdet. Nästan, nu kommer returen och Kalix kan göra mål, jajamän. Lidköping kan vinna boll på mitt plan där. Kommer med fart, fastnar lite med snön, bollen i snön där. Ska vi se. Kommer en lyftning där och kommer fint läge och avsluta, det blir mål. Lidköping, bit utanför straffområdet, bara att han höll den för länge. Marcus där, bollen eller? Nu presenterar han sig, den gamle Sixtensson. Satt väl i krysset den där. Kanonräddning. Bra rus där av Lidköping. Och studsar nu, Karlsson ska skjuta om den går in i mål. Jajamän, vi ser vad de har där. Är det Detsura? Ja. Blir upphakad av Lidköpings försvar och får med sig ett frislag där. Jansson står vid den, kommer bli ett skott där. Och den går rakt i krysset. Eller är det styrning? Eller är det direkt? Wiklund styr in den där, riktigt snyggt. Få in den lite halvdant där, men försvaret kan plocka ner den. Nu kommer ett friläge här, nummer 11. Ska vi se om man sätter den där? Ja, ger man i vänster. Krysser där. Simon Artig där.